taket här då. Taklagsfest för det här fina taket. För Perras tak på Brömses. Och sen stensättningen. Det är på 3 veckors tid, så att det är ju helt fantastiskt bra. Det kunde jag aldrig gissa att det skulle gå så pass fort. Jättebra jobbat. Vi går in i skuggan som vissa efterlängtar, tror jag. Och käka smörgåstårtan. Ja, då skulle jag vilja passa på att tacka också då från Gryddos projektsida för det här jobben ni har gjort hittills. Jag tycker också att ni jobbar väldigt bra allihop. Alla yrkesgrupper. Jättebra. Fortsätt så här, det blir bra.